Men vilka, vadå, vilka ska ni ta sen då? Det vet inte. Vi får se. Ingen? Nej, vi får se. Jo, den är med. Den är med? Mm. Men varför var den? Varför var den med där? Vad var det för något? Photoshoppa bort det. Det är den där olympiska grejen jag hade. Så ser man ju inte härifrån så mycket. Man tror att mobiltelefon kan. Jag tycker... Vilken bild tycker du om? Vänta. Ja, jag vet. Som du tycker jag borde vara med. Den är också rolig. Den här har ju inte kommit fram än. Nej, det har den inte. Här körde vi utan någon typ av ljushjälp. Eller något sånt där ljusstöd. Här har vi ljusstöd för att här ser man bitar av ditt ansikte. Den gör jag. Mm. Och här har vi dig utan någon form av assistant av ljus från annat håll. Därför man ser bara halva ansiktet. Vilket jag tycker om. Det gillar jag. Den är väldigt bra, väldigt kontrastig. Rak och fin. Och dina fingrar är bra. Den är också väldigt fin musik. Man tror nästan att den tillhör det tryck på den. Ja, jag tänkte också det. Man borde tagit med handen kanske. Det kan vi göra nästa gång. Det kan vara kul. Få med handen där. Jag tyckte det var kul att den stack upp där. Blup, blup. Testa. Men du, kan du berätta lite grann om den där lådan? Den är jag lite nyfiken på. Min sylåda? Som jag ärvt. Var det sylådan? Den här blåa. Det är... Ska jag visa? Det är nästan så här dalablått. Med sån här tryck. Som mormor... Vet du vad hon har gjort där? Det är inte någon hon som målar lådan. Jag ska lägga bilder. Om jag tar en bild så skulle jag kunna lägga in. För att framkalla. Jag får instruktioner från min chef men jag förstår inte vad det är. Vad säger han? Vill du inte ha en testgång med svartvitt? Okej, vi kört. Har lite grejer. Kört. Berätta om din box. Min box. Ah. Boxen. Ja, boxen. Den här boxen. Och så lägger jag filmen här, tänker jag. Vad är det där för något? Jag råkar ta åt fel håll. Så du kan komma där på kartan. Jag får använda det på ett helt annat sätt. Det blir lite. Fast den här... Vad sa du nu? Vi får se. Ja. Okej, vad är det för låda? Det är en sylåda som jag får ärvt av min mormor. Hon var en hejare på att sy och virka och sticka. Och hon virkade faktiskt en klänning till mig i vitt som jag kunde ha när jag tog examen i sexan. Jättefin. Men vadå, den ser handgjord ut. Den är handgjord. Jag vet inte. Den ser handgjord ut. Hon fick den från någon, eller? Jag vet inte. Jag har inte frågat. Den ser väldigt oanvänd ut. Eller den ser använd ut här, men inte så sliten ut alls. Nej. Fick du den av henne?
här. Mm. Fint. Okej, vad finns i den? Det står någonting här. Kan du tyska? Nej. Kan du? Typ till sina vänner. Står det då? Ja, någonting. Oj. Här är grejer du. Ja, lite grejer här. Den här är för man ska hålla äggen varma. Så satte man en sån. På äggen? Har du använt den någon gång? Nej, det har jag faktiskt aldrig gjort. De här också som hon gjorde. Coolt. Vi sa de inte så glada ut. Det ser elak. Ja, de tre. Oj, jäklar. Det är dansdags. Can't get enough. Hallå. Nej, jag missade. De elaka stivsystrarna. Åh, fint. Ja, men jag vet inte om jag kan få med dem alla de på gång. Digitalt kan jag få med. Men det här tyckte jag var coolt. Man kan ju lägga dem här. Mm-hmm. Så här. Efter varandra. Bredvid Doris. Doris? Ja. Visst, coolt. Så där, och så den ena ska ha en sån. Sån. Mm. Fint. Och det är hennes nollare här. Mm. De andra ser lite käcka och glada ut. Den andra ser ut som en... Mm, fint. Oj. Det här går. Tyst med dig. Kult. Mm. Vänta, jag får öppna den här. Jag tror kanske hon har tagit den lådan och sen målat över. Tror du inte? Tror det här var medicinlådan? Nej, det var inte alls. Det står ju någonting här. Det är korv. Korv och kött och... Är det sånt man bevarar? Ja. Mm. Jag tror att hon har målat över den. Tror du? Jag tror det, ja. Jag är helt hundra på. Ja. Så då. Vill du hålla i den? Vet du vad det här? Det är en sån hatt som man hade på 20-talet. Stoppa någon sen. Eller man kan ju ha en gardin också. Alltså jag tror jag har hattarna. För hattarna? Så hatten. De ska sitta fast? Var det så? Ja, jag får mig ner och sånt där. Mm. Där. Så. Jag ska sätta den till där. Thank you.
vi det. Den är redan på G. Vet du vad det här är då? Från Syrien. Schack. Damer. Nej. Oj, den är så. Spel. Backgammon. Vi har sparat alla fina saker som Krilla har sagt. Åh, jag får se. Ja, kul. Jag såg en tavlare borta vid köket som du hade ramlat in. Du som jag bara sparar massa sådana grejer. Men nu vet jag inte vad jag har lagt dem. Jag bara... Nej, men då blir man glad när man läser det här. Om man har en tråkig dag. Mm. Det här har han sagt. Vakna upp med dina pussar. Då blir det en bra dag. Jag gillar det. Ja. Oj, jag fick en idé. Sweet Sally Pie. Sweet Sally Love. Ja. Du är awesome. Vad står det så här? Synd att jullovet är slut. Andra människor har sina här lådor. På saker med dig. Vad sa du? Känner du andra människor som har såna här lådor när man sparar på sig? Jag vet inte. Brorsan har någon en låda. Jag har den bästa att vakna upp till. Oh. Oh. Ja, jag har samlat lite här. Jag har inte hunnit skriva ner allt. Du samlar på det, vadå, skriva ner? Nu ska man skriva ner. Mm, just det. Men du, hur lång tid? Är det under 2 års tid? Ja, fast jag har slut. Jag glömt bort det här. Jag kom på det nu. Mm. Ah, ja, just det. Månstenen. Det var den jag har på mig här. Ja. Jag skulle åka till min pappa hälsa på. Så fick jag den. Mm. Oh. Men jag slutade. Det var länge sedan jag höll på där. Nu kommer du få en sån liten töntig fråga. Mm-hmm. Du är romantiker, anser du? Mm, ja, det tycker jag. Jag gillar... Vad är en romantiker? Hur definierar du en romantiker? Det är olika, men jag menar, det är kul att veta. Ja. Nu kommer den fram. Den blev jättebra. Ja. Gud vad kontrastig den blev. Verkligen. Och håret och ansiktet. Mm. Mm. Den blev bra. Den blev cool. Det här var mycket blixt i. Det var det. Ja. Mm, det är kul. Den ser ut som 1980-tal. Ja. Ja. Och den här. Den här gillar jag också. Den ser lite sträng ut. Den ser stark ut. Jag gillar det. Ja, den ser lite snäll ut, va? Ja. Som romantiker, ja. Jag gillar på så här, överraskningar, tycker jag om. Överraskningar? Ja, eller bara skriva typ en lapp, en posterslapp. Ja. Så här, på spegeln på morgonen, eller... Ja. Typ i kylskåpet kan jag sätta på osten. Ja. Så här, något roligt så att han skrattar eller bara så här puss eller något sådär. Ja. Ja, eller om man typ
man kan göra vad som helst egentligen. Jag gillar att såna här, lite att ompyssla den andra personen, tycker jag om. Pyssla om. Jag tycker om och det. Jag gillar sånt. Kolla här. Jag vet att det är lite personligt, men skulle jag kunna få fota den boxen du har? Och ha den på svartvitt? Det är min första dikt jag fick av Krille när vi firade ett år. Cool. Får jag läsa? Ja. Okej. Okay. Sandy Pandy. Sandy Pandy, du är så fin. Ditt namn rimmar inte med kanin. Det märks att du har varit kock. För att du är så sexig i min badrock. Ärtan, pärtan, piff och puff. Jag älskar dig fast du inte är så tuff. Vart jag mig i världen vänder vill jag hålla i dina händer. Älskar dig, hjärta. Och så står det C, hjärta S. Åh. Fast det låter kanske bättre när du läser den. Jag stannar upp där, för jag visste inte hur det kan se. Glugg. Sandy Pandy. Sandy Pandy, du är så fin. Ditt namn rimmar inte på kanin. Det märks att du har varit kock. För du är så sexy i min badrock. Ärtan, pärtan, piff och puff. Jag älskar dig. Fast du inte är så tuff. Vart jag mig i världen vänder vill jag hålla i dina händer. Älskar dig. C, hjärta S. Ja, det lät bättre. Oj! Åh, är det okej att jag får fota din box? Den här... Boxen? Det är jättefint. Den här backhand-grejen. Ja, det kan du. Ja. Jag har inte gjort den själv. Köpte den i Syrien. Här. Den köpte du i Syrien? Mm. Får jag öppna? Mm. Det här, vet du vad jag ser när jag öppnar den här? Jag ser liksom en hel mosaik av så här fina saker. Alla de här grejerna. Det är liksom en... Jag tycker det är coolt. De här, alla dessa grejer. Det kanske är det jag borde söka efter hos människor. Vet om de har såna här grejer. Mm. Men jag tror andra har det. Jo, det har de. Gamla brev. Skriver han så här smått? Eller är det du som skriver? Nej, det är han. De där har han skrivit. Vissa har jag skrivit när han har sagt något. Ja. Så har jag... Skrivit tillbaka? Nej, då har jag skrivit och lagt det för att jag ska komma ihåg vad han har sagt. Mm. Mm. Vill du titta? Jag kan kolla här sen om du tycker OK. God jul. Kille. Det har han sagt två gånger. Så. Vilken av dessa lappar träffar dig? Den här. Du har high-end love skills i mitt hjärta. Var? Den. Eller sweet sandy love. Övertala mig mer. Ärtepärtan, det är också fint. Mm, det är det väl. Jo. Det är
high-end. Till min mormor. Du bakar kopplat till min syllåda. Min mormor kallade mig ärtepärtan. Är det så han, är det därför han kallade det? Mm. Ja. Jag sa väl det. Jo. Ärtepärtan någon gång. Okej. Okay. Får hålla tummarna. Titta om du tyckte att det var okej, okay. Kom. Vi kan ändra på den. Ja. Här. Ni kommer fram. Vi kommer fram. Ja. Hoppas high-end-grejen kommer fram. Gud vad snabbt. Kolla. Mm, verkligen. Shit. Jag vet att jag har sett den här, men det är som att se någonting annat här. Kommer en bokstäverna lite för ljust kanske. Vi får se. Vilken är det där bakom? Just det, den. Den var fin. Mm. Erik han. Mm. Nu har den kommit fram mer, va? Ja. Det här kommer att bli mindre rosa sen. Det kommer bli helt. Det var grönt och guld var ju fint. Mm, det var det faktiskt. Första gången jag tog mig på växter med den guldiga. Det första guldramskassetten jag använde ut av. Ja, det var min mage. Oj. Där ser man. Ja. Så det är svårt att fokusera in sånt här. För det började med varför jag också, jag började spara på lappar. Ja. För det här, den här kompisen i Peru, ja. Så fick jag den här innan jag skulle åka. Så sprang de till flygplatsen. Ja. Och det vikt så fint här. Jag gillar att spara på grejer, du vet. Ja. Oj, nu kommer jag inte ens in i lappen. Hur man öppnar den. Hallå? Jag vill inte göra sönder den. Jo, hon vikt här. Det var så kanske man viker så här. Svår. Oh. Det betyder mycket så här. Du får läsa. Vilken fin skrift. Mm. Ja. Skrivs så rakt. Ja, jäklar vad rakt. I don't like to say goodbye, but it will always happen. Sad face där. You came to Peru knowing few people and you leave Peru with some good friends. When you want, you can trust in us. Also, although our English be so bad. I would like to take you to Ica, my city. Well, without else words, just to say, you are so nice and beautiful. Chevre, we will never forget you. Take care a lot. Friends forever. Smile, Sandy. De kommer jag aldrig glömma. Var det jobbigt att gå? Åka därifrån? För dem eller för dig? Ja, det var lite jobbigt att åka därifrån tyckte jag. Mm. Men för dem också. Jag tror mest för dem. Mm. Jag minns när jag skulle åka från min syster. Där hon bodde. Jag hade kolla. Sitta och spela. De har syskon de här. Kate. Vad var det för familj? Nej, det här var inte, det var en helt andra som vi träffade ute en kväll. Okej. Okay. Så jag började lära känna. Och så träffades vi någon gång sådär. Han heter Julio. Vi spelade biljard med dem. Nej, bowling. Okej. Okay. I wonder if I'll ever see you again. Där flyger Sandra i flygplan. Där sitter han på bowlingen.
Ja. Tusen då. Det är fint det. Ja, jag har massor med så här grejer man samlar på sig. För att det är liksom, jag har svårt. Det är lite romantiker där. Man inte vill slänga iväg grejer. Slänga iväg de här grejerna. Nej, det betyder ganska mycket i alla fall för en. Och kvar sånt här. Du fäster ändå vid saker som människor har skrivit och gjort. Ja, det gör jag. Det betyder mycket. Och sen måste man skriva någonting själv också. Det är kul. Det gillar jag. Det är mina perukompisar i den lådan. Oj, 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 oj. Åh, du har de där. Vad heter de? Dockorna, ja. Det här kan man ju typ lägga i sådana små lappar. Mm, det kan man göra. Jag tänker på sånt. Åh. Man kan rulla in och här kan man också lägga in en lapp. Nej, kan man. Mm. Här kan man lägga in. Åh, det där ljudet. Förlåt. Oj. Okej. Ja, överblicksbild. Åh, oh, vad fint. Det är en fin collage på fina saker. Du tog 4, va? Bilder i den här ramen. Dig. Det var 4 på dig, va? Vad menar du nu? Tänkte, de tog de bilderna du tog på Davor. För länge sedan. Ja, det var 4. Ja, just det. Det var cyanfärg. Såg du dem? Jag vill se dem. Ja, det var det jag tänkte. Ja, men med den filmen. Det här filmen. Blir ju ännu mer bilder. Mm, jag vet. Varför då? Ibland blir det så. Det är individanpassat. Mm. Den var fin. Mm. Också. Mm, mm, mm. Tyckte du om den här som du? Mm. Om den. Jag tyckte den var ju... Det var min mage. Det låter så ibland. Oj, ja, det var, den var ovanlig. Den brukar låta så konstigt. Ellen brukar säga att den låter som att den garvar. Mm. Just det. Apropå det här, typ, jag är på att mumsa nu i din sylt. Jag kan höra att det smaskas lite. Ja. Jag har kan inte gjort det. Det smakar lite. Vad säger man? Fingrarna i... Jag ska hålla fingrarna i styr. Inte handen i silkbruket. Ja. Not so fast. Ja. Åh, gud, vad skönt. Mm-hmm. Jag har fått i massa, och kolla in det här såg du inte än, va? Nej, de har jag inte sett. Och vad fint det blev. Ja. Nej, nej. Fan, din mormor har varit en massa jättecool dam. Ja, hon var det. Du ska se alla grejer hon har virkat och stickat. Och hon har gjort tomtar, hon har gjort så här, klänningar och virkat en klänning. Alltså, alltså jättefina. Och så hon har, hon gjorde sån här tröjor. Hon stickade en elefanttröja till brorsan. Och då stack elefantsnaben ut där. Eller så här, i armen. Och jag fick en min björn med hängslen som hon hade knappar i. Och så utanpå tröjan. Det var jättehäftigt. Det var lite så här 3D. 3D. Men hade hon alltid sån här fallenhet för... handfast arbete. Mm. Mycket virka, syr och sådana grejer. Mm. Vad var det hon jobbade med? De här kuddarna också. Vad var hon jobbade med? Hon sjuksköterska? Ja, ja. Jag måste visa min lilla bok. Sjuksköterskeboken jag fick av henne. Den lilla fickboken. Fickordbok för sjuksköterskor. Doris Gunnarsson. Det står inte vilket årtal här, men här är massor med roliga
grejer. Den här har jag tagit här. Kolla. Rolig, va? Fick ordbok för sjuksköterskor. Coolt. Jag får se. Hur gammalt är det där? Och jag ska kolla upp det. Den är jättegammal. Kolla in de här. Coxelana. Det står ju inte hur gammal den är. Nej, 68. Då var den Lund. 1927. Mm. 1927 där. Oj, 1927. Gud, vad häftigt. Då är det där jag har. Har han pratat om det här någon gång? Fick du den bara? Nej, alltså jag har inte fått den så. Nej, det hon dog innan, ja, men hon tyckte att jag skulle bli sjuksköterska. Eller nej, det sa hon inte faktiskt. Det var min morfar. Hade ni pratat om det där, att du skulle nej. Nej, för hon började sen tyckte hon att det var jobbigt att jobba med sjuksköterska. Mm. Så då började hon föda upp travhästar. Så hon hade ju typ 30 travhästar som hon födde upp. Själv. Hon morfar var på en gård i Sjöbogården i Skåne. En jättestor gård. Det var... Hur nära var ni? Alltså, morfar, var ni närmare med typ mormor? Mormor och morfar bodde tillsammans. De hade den där gården tillsammans. Mm. Morfar var ju ingenjör och hade ett eget en elfirma som han var mycket i Tyskland och hämtade grejer, eller ja, massor med så här. Men hade hon sina travhästar och födde upp. Det var jättemycket jobb med det. Men är det när man föder upp dem? Travhästarna, okay. Ja. De är ju små föl och så de är lite vilda och så här. Man måste, vad är det kallat? Rider. Man måste liksom lära upp, eller jag vet inte. Alltså, amerikanerna kallar det, man måste liksom bryta en häst eller sånt där. Bryta? Ja, men typ som break horses. Okej. Okay. Det är ett sånt begrepp. Ja. Man liksom ska träna hästar. Ja. Från det här vilda till liksom precis. Mindre. Ja, man mindre får ju mindre rida in dem och sånt. Ja. När de är små. Det är sånt där. Cool. Ja. Hur upplevde hon sjuksköterskeyrket? Ja, hon tröttnade ju på det. Ja, men innan dess, det var inget självklart då? Det. Nej, hon tyckte väl inte det var så roligt. Det var ju slitsamt. Mm. Vad var rätt någonstans? Inte Göteborg? Nej. Det var Småland, tror jag. Småland. Inte 100, men morfar gillade ju att läsa såna här. Dan Andersson och Nils Ferlin. Såna där. Dikter. Och det var så roligt en gång så tog jag fram den här Nils Ferlin. Mm. Ja. Så slog jag bara upp en sida. Just det, du var på julafton, jag kom hem efter jobbet, så slog jag upp en sida så här, ja, ett brev. Så här, ja, jag tänkte, ja, ett brev. Och sen var den här i, jag tänkte, ja, okej. Så då läste jag först ett brev. Nu går jag här alltså och svälter. Jag går här och tittar ner. Jag går här i gränden och svälter och tänker på nattkvarter. Ja, och sen tänkte jag så, ja, men då läser jag den här. Det roligaste var att det här var ett brev från mig på julafton. Och det var julafton när jag öppnade den här. God jul och gott nytt år önskar Sandy. Torromskolan den 16/12/1986. Hej mormor, hur mår du? Jag mår bra. Vi hade snö förut i Börlesta. Och vi har snö kvar här. Det var snöstorm. Ja, då var det inte lätt att komma upp från backen med bilen.
Har ni hunden kvar? Jag hoppas att hunden är kvar. Det är snart jul. Ja, det är snart julafton om 8 dagar. God jul och gott nytt år önskar Sandy. Sådär, det var lite kul. Jag får se. Jag har pratat med Elin, så brukar ju hon liksom skicka brev ibland. Så här jättegammal brev. Ja. Som när jag var ensa på tillsammans med henne och hennes familj. Ja. Nu så är det på hennes farfar. Ja. Hon brukar skicka brev till hennes farfars fru då. Inte hon som gick bort, men andra som jag glömde bort vad hon heter. Men hon brukar typ skicka en massa sådana här. Tidig ålder så här, så såg det ut typ så här. Ja. Så, vet, och så fick man se liksom skrivningen utvecklades mer och mer. Ja, oh, vad kul. Från det här till typ exakt så där. Mm. Jag har till med ramat in en berättelse hon hade i ram. Jag vet inte om ni har sett det. Med en labrador som hon hittade på en tidning som hon klippte ut. Som hamnar, det handlar om Lukas. Labradoren Lukas. Hunden Lukas står det. Han gillar hamburgare. Han åt så mycket hamburgare en dag. Och sen så fick han ont i magen. Så var det slut. Och det är det så var en moralberättelse. Inte frossa. Men det är så, jag tyckte det var så knäppt att jag, när jag kom hem då på julafton så här. Gick och sen satt jag med den och så bara, jag ska nog läsa en dikt. Och så tog jag fram den här. Hur många brukar tycker att det är positivt att läsa dödsdansens visor på julafton? Bara som du. Ja, men och så bara slog jag upp här. Pam pam. Och sen så heter ett brev. Och sen ligger ett brev där. Från liksom min, jag har inte sett den här sen, de har inte sagt det till mig. De gick ju bort och sånt. Men sparade den här där inne? Ja, antingen mormor, eller morfar kanske det var. Mm. För det är hans. Och så, jag blev så chockad att bara, va? Det var liksom... Inte det häftigt? Jag får se. Och det var precis här, va? Ja, på ett brev. Jag får se. Coolt. Och ett brev. Ja. Tänk om det var en sån mening om att han var den där. Men det är häftigt. Här. Det regnade visst ett par timmar i morse. Det är lite slam i rännstenarnas smala, rutiga remsa av makadam. Nu går jag här alltså och svälter. Mörkt och mörkt är det i varenda hus. Kaffeskylten bara lyser i gult elektriskt ljus. Jävla plask. Jag går här och sparkar med foten i en påse. En tändstisk ask. Kommer det någon här och tigger? Va? Sjöman? Ljuger du? Ja, men så här. Mm. Ja, han är lite barsk, tror jag, den här snubben som skriver. Var din morfar det också? Var det morfar, va? Ja. Var han också lite barsk? Nej. Han är så här hård och liksom. Nej. Och sitter riktigt och... Ja, det kanske lite så han var lite fin i kanten, det var han nog. Ja. Joho! Men han gillar mycket konst. Gjorde han. Var kommer det ifrån? Det är inte från din mormor. Det där är mer från din morfar, den där konstbiten. Ja. Mm. Han köpte jättemycket tavlor. Och så... Min morfar. Vad coolt. Ja, det här är jag. Ja. Oj, den är jättevacker den här. Just det. Det här är också konstiga grejer. Morfar köpte massor med målningar och sånt. Han hade hur mycket målningar som helst. Men, ja.
Mormor gillar ju att laga mat också. Hon var en hejare på att laga mat. Så din morfar var för konst, din mormor var mat. Och sy och travhästar, födde upp travhästar. Men han var också med på det? Travhäst? Ah, nej, inte så mycket. Han hade sin egna firma. Mm. Så hon fick klara sig själv. Vad var det för firma han... Elfirma. Så tänker jag på din bror nu. Ja, jo. Det är lite... Jag tänkte också på det. Mm. Men... Finns det en koppling där? Nej, jag vet inte. Jo, det finns. Tror du det? Ja, det tror jag. Lite. Och som jag som läste sjuksköterska. Just det. Och sen Krille är ju ingenjör. Och jag vet inte vad hans föräldrar höll på med, eller? Nej. Ja, eller jag tänkte för min mormor. Aha, så, morfar var ju ingenjör. Just det. Du tror att det är därför? Nej, jag vet inte. Jag undrar om det är lite så här omedvetet. Att man väljer... det kanske inte spelar så jättestor roll, men ändå ni har... Finns någon tråd där, tror jag. Ja. Fast man tänker inte på... Kanske det betyder någonting. Just det blir mycket, så. Men jag menar Christian till exempel, hans föräldrar, vad håller han på? Hon jobbar på bank, mamman. Mm. Och pappan är så här eller... Han har sin egna firma och så håller på... Mm. Snickare, vad heter det? Ja. Mm. Jag blir jätteratig på den här smoothien. Men var den god? Jo, den var god. Ja, har ni sett de här? Ja. Är det familjens? Ja. Jag har inte hängt upp dem. Vill du ha en kopia? Vi måste ta en bild på det så jag kan lämna här. För att det här ska jag ta med mig nu till projektet. Men ja. Vill du ha någon av dessa tavlor med dig taget så du kan behålla? Nej, de alltså. Men någon ny. Vi kan ta en till sån där, därifrån. En sån där eller den här. Jag vet inte, för den är grönskan. Det är en jättegrön tavla. Den är väldigt fin. Vissa gillar den inte. Vissa gillar den inte. Ja, jag tycker den ska vara på en stor vägg bara. Okay. Och den är jättedammig. Den är grej. Oj, just det. Jag minns den här. Ja. Jag gillar den. Den ska vara alltså, på en jättestor vägg. Eller? Mm. Det är inte så helt fel här. Jag vet inte. Alltså jag tror inte den passar inte här inne tycker jag i alla fall. Nej. Vad tycker du att den skulle kunna passa den? Jag vet inte. När jag får ett hus. Person tror jag den heter eller något sådär. Mm. Sen har jag andra tavlor som... Jag tycker det är lite, de är lite för starka. Mm. Vad tycker du själv? Ja, när jag har ett hus, då kan jag sätta upp dem. Inte här, det känns som, jag ska ha andra grejer här. Oj. Vad har du det andra då? Jag ska sätta den. Jag sätter den. Jag ska sätta ner den där. Den här har vi en jättefärgglad Gunilla Götesdotter. Jag gillar den. Jag hade ju alla de här tavlorna uppe i lägenheten i tvåan. Men det är för litet här. Jag känner att det blir som nästan pensionat. Nej. Jag är inte helt hundra. Jag har faktiskt aldrig testat. Nej, men det här är jättefint. Ska jag visa den. Den här gillar jag mest av alla. Det är den. Lasse som har gjort den. Den är... Oj, nu fastnar den här. Ta fram den också. Den gillar jag också. Så jag kan fast jag vill inte... Den där borta. Oj, den. Coolt. Vem ser den här? Det är min. Jag har fått den.
Men jag menar, alltså, vems verk är det? Det är Lasse Grönfeldt. Och det är en släkting? Det vet jag inte. Det tror jag inte. Den här var, den fick jag av min mormor och morfar. För den här, de hade en sån här, mormor och morfar hade Lasse Grönfeldt som kompis. De målade en liten. Fast det var till min mamma, fast min mamma gillar inte den här. Hon gillar inte det. Okay. Det här, okay. Men de gjorde en jättestor, som hela den väggen, i ett undervattenslandskap med såna här häftiga fiskar och det är så verkligen psykedeliskt. Vad tycker du själv om det här? Det första jag tänkte på, det har egentligen en komponent, jag tänkte på Dali bara. Ja. Ja. Jo, det är mycket så. Vi tar en bild på det. Men, eller... Testa det. Fast, nej. Vill du inte ta en kort på den? Nej, jag har det. Okej. Okay. Men som du behåller själv? Nej, jag har ju de här. Så. Ja. Jag ska bara sätta upp dem några dagar. Men vad är berättelsen på det här då? Det här? Ja, varför är det så nära till dig? Jag kommer inte ihåg. Jag var så länge. Men... Föräldrar hade den först. Men min mormor och morfar hade den i ett jättestort rum. Ja. Och det var så häftigt när man var där. Det kändes som att man var nere på botten någonstans. När man var liten, så här. Ja. 4 år kanske. Ja. Kändes som att man var nere i havet. Där, och med alla gröna växter och konstiga fiskar som hade ett öga. Och... Så tyckte jag, ja, jag gillade det. Det var så här lite flurigt. Vad tyckte de? Men de gillade sån här konst. Ja, sån här konstig konst. Jag tycker inte det var så konstig. Jag vet inte, andra upplever den kanske annorlunda. Ja. Jag är mer konstig. Jag upplever den som... Jag gillar det här formerna. Jag gillar det här, ser ut som... Rot. Kommer du ihåg vad den här heter? Monsterblad. Monster. Planta. Vi har sån... Eller min syrra har. Jag kan inte ha sån här. Det ser ut som lite... Om man kollar här. Alla vis. Det är så häftigt med tavlor. Alla upplever dem lite olika. Det första som jag fastnade för var de här stora delarna. Den först. Den och sen lite den här mitten. Jag tänker lite på en snigel. Snigel? Snigel när jag ser på den här. Oj. Sen tänker jag på... vad heter det? Pingis. Badminton. Nej, vad heter badminton? Ja. Badminton. Bara relatera snabbt till saker. Rötter. Jag tänker på djungeln. Bolivia. Artär. Vet. Jag tänker på mer. Jag tänker på... det som du har i köket tänker jag på. Växter? Nej, men hela den här... relationen till växter kanske. Och att det är lite vilt. Lite det här i bakgrunden. Sen den är ju mitt ute i något fält här. I bakgrunden så ser man lite berg. Men andra sidan behöver den inte vara just på det sättet. Man kan ju liksom lika väl bara vänt på den. Det kan man se på ett annat sätt. Då börjar den bli intressant tycker jag också. Det kan vara i vatten. Precis. Det är ju snöcker där. Kan det ju vara. Eller tält. Eller tält. Typ som folk tält. Bor i. Nu gillar jag ögat mer. När den har en sån. Ja. Det är faktiskt mycket finare. Det är lite gulligt. Ja. Visst? Ja. Två gånger där. Faktiskt. Skulle du vilja ha en sån i kringplast? Men jag kan göra det själv. Ja. I sommarfall. Nej, jag gillar den. Därför vill jag, för mamma vill inte ha den. Vill du ha den bra med den? Eller, nej, alltså, hon ville sälja den på Buskowski. Nej,
Den här är inte sån tavla. Han är död också, den här. Men du sa nej. Jag har, det är liksom väldigt nära för mig. Och jag vill inte att du ska sälja den. Eller lämna in den där. Nej. På auktion. Där. Nej. För den är speciell för mig. Vad säger du till dig? Mycket. Förutom det som man kan se. Det är i all det här. Det ser ut som att det har hänt något. Det är lite svart. Uh-huh. Så växer upp grejer. Så här, uh-huh, kommer nytt och det är lite vilt. Och det är lite så här. Himlen är lite så här. Lite grådassig. Men det kommer ju. Det kommer något ut snart. Det kommer något bra ut av det här snart. Att det kan vara dassigt, men.